ju längre tiden går och ju mer jag liksom tar avstånd och distanserar mig, ju svårare är det ju att hoppa tillbaka. Det är också ett av skälen att jag liksom talar om för vänner, käft jag möter, att jag är alkoholist och narkoman och för detta kriminell. Och kolla på den här filmen. Hur fan skulle det se ut om jag hamnar på kåken igen? Förstår du vilken jävla åtlöje jag skulle göra mig själv till?